Kanske nu? Mm. Ja. Hej, och tack för att du kom till Norsjö idag. Första maj, det är arbetarrörelsens högtidsdag. I Sverige firades första maj första gången 1890 i Sundsvall. Då samlades det 8000 människor. Det man främst demonstrerade för då, det var 8 timmars arbete, 8 timmars frihet och 8 timmars vila. Så löd slagorden på plakaten. Idag, exakt 124 år senare, så handlar våra stora frågor i samhället om i stort sett samma saker. Vi vill ha ett arbete att gå till. Ett arbete vars lön man faktiskt kan leva på. Kunna betala sina räkningar. Kunna köpa nya kläder till barnen. Kunna handla mat som räcker hela månaden. En del sitter hemma vid köksbordet med mobilen i handen och bara väntar på att det ska komma ett sms med jobbfrågan. Sen ska man dessutom kunna svara snabbast också, så att man faktiskt får jobba den här dagen. Det är en allt för bekant situation för allt för många. Idag har vi 400 000 långtidsarbetslösa i Sverige, enligt Statistiska centralbyrån. 162 000 av detta är unga människor. Vad säger då vår sittande regering till en ung människa utan jobb? Förlåt för att det enda vi gjorde var att i varje läge välja att sänka skatten. Nej, men man säger att vi måste sänka löner ännu mer. Unga har samma utgifter som alla andra. Det finns ingenting som heter ungdomshyror, eller ungdomsräkningar, eller ungdomsmat. Har du dessutom barn så finns det absolut ingenting som heter ungdomsblöjor. Att döma våra unga till fattigdom kommer aldrig vara lösning på framtiden. 36 000 människor befinner sig i fas 3. Det vill jag kalla för modern slavarbete. I fas 3 förväntas att du ska arbeta, men inte för riktig lön. Utan rätt till semester. Och med arbetsuppgifter vars främsta syfte ska vara att de inte behövs. Det enda målet med detta är att snygga till arbetslöshetssiffrorna. Samt att fungera som ett avskräckande exempel. För vad du än gör, våga inte bli arbetslös. Det är dessutom ekonomiskt vansinne att ge skattepengar till företag för att hitta på arbetsuppgifter som inte behövs. Fas 3 växer ständigt och omsluter idag 36 000 människor. Skulle fas 3 vara ett företag så skulle det vara Sveriges absolut största. Större än till exempel ICA med alla sina 21 000 anställda. Det är skrämmande och det är inte en arbetsmarknad som jag vill vara med och forma. Socialdemokraterna har ett samhälle som gör det möjligt för just dig och dina medmänniskor att förverkliga just din idé om vad du vill göra i livet, oavsett vem du är. Ett samhälle där det är din önskan om vad du vill bli som avgör, inte dina föräldrars position eller pengarna i plånboken som avgör. Regeringen har använt 8 år och nästan all sin kraft och alla våra gemensamma skattepengar till att sänka skatten med 134 miljarder. Mest till de som redan har mest. Så hur alliansen än vrider och vänder på detta så är verkligheten nu deras värsta fiende. För nu står vi här med kvittot i handen på vad alliansens politik har lett till. Och det är försämringar. Därför gör det mig glad att Socialdemokraterna var ett samhälle där alla är lika mycket värda. Socialdemokraterna satt upp målet att EUs lägsta arbetslöshet 2020 ska Sverige ha. Antalet arbetade timmar ska öka. Om man är riktig lön och betalar skatt så bygger vi tillsammans upp ett samhälle som är solidariskt. Det är våra gemensamt ägda skattepengar som bland annat ser till att vi får en pension när vi blir gamla som vi kan leva på. Det är också det som gör att vi har bra vägar och järnvägar att ta oss fram på. Att vi får barnbidrag, subventionerad billigare tandvård och sjukvård. Vi vill ha en välfärd utan vinstjakt. Vi vill investera i forskning som driver både företagen och samhället framåt. I bostäder, så att jobbsökande kan flytta dit jobben finns och unga kan börja sina liv. Vi vill också investera i klimatomställning
som kan göra Sverige världsledande och samtidigt skapa en hållbar frihet som vi kan ge allt våra barn. Men vi vill också investera i en näringspolitisk samverkan mellan företag, forskning, fackförbund och politik som tillsammans kan jobba fram fler nya idéer och omsätter till nya varor och tjänster. Av var och en efter förmåga, till var och en efter